En gång till, Oskar. Upp alla 4 en gång till. Visa mamma vad duktig du var. En gång till kan du få upp alla 4. Ja, visa mamma. Ja, upp då. Upp då. Du var ju så duktig. Ja. Upp. Ja. Ja, kolla. Titta. Alldeles själv. Och så, oj. Och så glider du med. Det är inte långt kvar. Ja. Vad duktig du är. Du gungar lite fram och tillbaka. Ja. Ja. Oj. Ja.